Vindrutans torkarblad byts på traditionellt vis. Med tändningen på och motorn av drar ner torkarspaken för att kunna fälla upp torkararmarna utan att de tar i motorhuven. Lyft på torkararmen och tryck in låsningen för att lossa torkarbladet. Sätt tillbaka bladet genom att skjuta det längs armen ända tills ett klickljud hörs. Se till att det sitter ordentligt fast och sänk torkararmen.